tid på bandet. Det är bara bra. Det svåra med att förklara just vad Fredrik ska göra är just referensramarna. En människa som liksom inte tränar regelbundet eller som inte utmanar sig själv eller som inte är fysiskt aktiv på det sättet har inga referensramar att ens en gång ta in det som Fredrik ska göra. Ja, det är bra jobbat. Det är faktiskt att han ska köra ett Vasalopp på rullskidor varje dag 35 dagar i sträck. Och där är väl den bästa ansatsen för att försöka förklara vad det är Fredrik ska göra. Fredrik är energisk. Han har alltid pratat om att han vill göra ett äventyr och han har ju hållit på med äventyr jättelänge. Och hjälpt andra att göra äventyr och själv varit med i delar av det, men han har aldrig riktigt kommit på sitt egna äventyr. Ja, men han vill göra någonting och han har hittat en sak som passar honom, rullskidor genom Sverige. Det finns ju flera anledningar till varför jag vill göra det här. Först naturligtvis att få ta sig genom Sverige på rullskidor. Så jag har inte upplevt Sveriges olika delar på det sättet. Men det är också en jättespännande del för mig att träffa de här skidåkarna som finns utspridda över landet från norr till söder. Vi har ju väldigt mycket fin skidkultur och sätta sig ner och prata med dem och få till de här mötena. Det ska bli väldigt, väldigt spännande. Till sist så är det ju såklart äventyret som lockar. Det är ju det jag vill genomföra och för mig är det är mitt Everest. Det är min dröm, det är min utmaning, det är mitt sätt att ta mig utanför min komfortzon. När jag ställer mig upp i Karesuando med ryggsäcken och tältet, mina rullskidor på fötterna, då vet jag att jag kommer behöva staka 10 mil per dag i en hel månad. Jag vet inte riktigt hur jag kommer reagera på det och det är någonting som jag har stor respekt för. Vi har ju varit tillsammans nu i 25 år snart, så att han har ju ändrade lite sina intressen. Det var ju mycket innebandy, tennis när vi träffades. Längdskidåkning har ju kommit på senare år. Och rullskidor med det då. Jag menar, han håller på med saker hela tiden. Men just längdskidåkningen var något som verkligen bet tag. För mig är ju längdskidåkning, alltså på vintern när det är kallt, det är perfekta spår. Snön hänger från träna och det är tyst ute och du kan ta ditt första stavtag och känna att både skidorna och kroppen svarar. Det är underbart. Det är såklart, det är en stor skillnad mellan att åka längdskidor och rullskidor. Det stora problemet för mig när jag åker rullskidor är att det finns inga spår att åka i. När jag åker längdskidor så har jag alltid en förmåga att kunna slappna av och låta skidorna åka i spåret. Rullskidorna, de går hur som helst. Och det betyder att jag måste hela tiden vara... Jag måste vara alert. Jag kan liksom inte slappna av. Och det är en stor skillnad i förhållande till alltså längdskidor med rullskidor. Den stora skillnaden är ju att asfalten är väldigt konstant medan en snö kan ju vara allt ifrån väldigt snabb till väldigt långsam. Men det är klart, å andra sidan så går det ju lite fortare på rullskidor rent generellt. Det går ungefär en 10-15% fortare på rullskidor och en som gör ett Vasalopp kanske på 8 timmar så kanske det tar 7 timmar. Men det ska man ju känna till att det är brutalt långt. 9 mil är långt. Historiskt sett så har ju rullskidsåkningen alltid varit väldigt starkt kopplat till att du ska förbereda dig inför din skidåkning på vintern. Men idag så finns det fler och fler människor som tränar rullskidsåkning för att åka rullskidor, vilket jag tycker är fantastiskt kul. Ja, Fredrik har ju lite problem med höger och vänster och därför har han valt att köra en vit handske på vänster hand. Svart. Hälsa med svart. Hälsa med svart. Ja, distansen som sådant är ju en jättestor utmaning. Men jag tror i slutändan att Fredriks absolut största utmaning blir att hålla sig frisk.
vilan, kosten, ta mikropauser, vätska. Hur ska han få med sig vätskan? Måste han rengöra vattnet? Och hur kan han få tillskott som gör att han dag ut och dag in kan ta sig an en ansträngning på 90 km varje dag? Det kommer bli den absolut största utmaningen. Fan du, det är grejer det här, va? Jäklar. Ja, det vill bara köra igång då. Ja. Så mycket att be för. Tjafs om, va? Jag ska stoppa. Ja, då kör vi söderöver då. Vi ses i Skåne då. Det är så jävla sjukt för att om typ 400 meter då har jag åkt 1% av resan. Det blir lite bättre än så här. Jaha.
Det är inte varje dag man drar en sig med... Kan man... Är ni raggade eller? Min fru kommer att döda mig. Jag borde bli raggade, fan! Ja, det borde bli. Jag har aldrig filmat en raggabil. Hur många såna här underband har du? Det här är livet! Fan, jag ska inte åka med mig. Jävlar vad kör! Om du håller så här så åker jag med. Solen skiner, lite lätt nedför. Det är så fantastiskt. Heja Norrland! Woho! Det är inte klokt vad vackert det är. Vilken trip idag. Det är helt galet alltså. Jag fattar inte vad fint det är. Ja, det kommer bli grymt det här. Solen skiner och det är 16 grader varmt. Ja, fast nu är ju klockan 7:30 på kvällen i och för sig och så här ljust där. Det är jättekonstigt. Det är ju svårt att säga, men jag var nog säkert två gånger på veckan som snitt med rullskidor och sen sprang jag ofta här. Men här uppe går det spår, eller? Åker du skidor här uppe? Ja. Eller blåser de bort liksom? Ja, men på våren så kör de ett spår här uppe. Har du märkt någon skillnad sen du var ung och nu på vintrarna? Helt ovetenskapligt. Ja, jag är lite orolig inte. För det här liksom. Ja, det är klart att man... Vissa grejer tänker man på, som den här vintern var ju väldigt dålig här uppe i norr. Ja, det var lite snö och väldigt sent också. Det minns jag ju när jag flyttade hit för, vad blir det nu, 15-16 år sedan. Då var det ju, tyckte jag i alla fall, tidigare vinter. Jag tror i Stockholm var det typ 2 veckor snö i vinter. Och det, ja. Inte, ja, det är ingenting. Men folk går inte köpa skidor. Nej. För det. Alltså de nere i Skåne, de åker ju rullskidor, de har alltid gjort och de är ju fine med det liksom. Men vi i Mälardalen, vi har ju ändå haft liksom vinter från januari, februari, mars har det ju varit vinter. Ja. Vilket också har gjort att liksom, men nu finns ju inte det längre. Det betyder att någonstans så måste man ju så här utifrån ett förbundsperspektiv börja liksom ifrågasätta hur ska vi kunna liksom säkra, rekrytera. Alltså, ja, jag tror det är väl något de jobbar mycket med, men... Det är ju, har man inte snön så är det ju svårt hur den är. Jag tror att det är... Men jämför med hockey till exempel. Det är inte så att vi har naturis. Nej, men nej precis. Fattar du hur många hockeyhallar det finns i Stockholm? Ja. Nej, jag tänker att... Nej, precis. Och jag skulle vilja se någon riktigt rejäl anläggning som vet, sparar snön och satsar på det här. Att få till ett långt och fint spår för... ungdomar, eller för alla i princip, men att man riktigt satsar, att man har någonting som är längre, som inte bara är liksom 2 kilometer. FIS borde ju liksom inse liksom att vi måste ju börja säkra upp det här, för det kommer påverka liksom. Ja. Skidåkningen totalt sett. Ja, jag tror det. Man bara måste... Jag tycker det är synd liksom. Ja, det är ju det, absolut. Ha, kolla här! Satan!
Dit borde man åka. Eller rätt sagt, jag är ju här nu. Jag borde kanske åka in och kolla. Ja, fan, vilken jävla besvikelse. Stora Sjöfallet. Det är ett Vasalopp dit och ett Vasalopp hem. Nej, hej då Sjöfallet. Vi ses inte. Polcirkeln, det känns ju faktiskt ganska fantastiskt. Jag har aldrig varit här, jag är jätteglad att jag har åkt hela den här biten. Jag har åkt härifrån typ. Så är jag väl där då. Typ. Då ska vi ner sådär. Mot Stockholm. Sämsta, fast finaste tältplatsen hittills. Lite för nära vägen så dundrar förbi massa bilar. Ohyggligt, ohyggligt mycket mygg. Och sen så ligger jag nästan i en myrstack också. Så jag har haft fullt med myror med alla prylar som jag har släckt in. Och sen igår kväll så kom det såklart en regnskvätt när jag höll på som bäst. Så jag fick liksom inte in grejerna, eller jag fick slänga in grejerna. Så det är världens röra också. Ja, så är det rätt sliten faktiskt. 9 mil idag. Herregud, det kommer att göra ont. Och hade det inte varit för det här fina vädret så hade jag ju bara... Hade det kommit regn nu så hade jag börjat tjura och satt mig ner som ett litet barn, tror jag. Jag kan inte riktigt förstå de som gör vägar. Varför de inte gör vägarna helt platta istället. De kan ju svänga så här, men uppför och nerför är helt värdelöst. Gör dem platta. Eller nerför. De kan gå lite lätt nerför förresten. Det vore ju jäkligt bra. Hur svårt ska det vara liksom, kan man ju tycka. Fredrik ensam i skogen är väl en sak. Fredrik tycker det är jobbigt att vara ensam oavsett. För han letar alltid efter människor att vara med och gör sällan saker ensam. Utmaningen är ju definitivt att vara själv och att sova i tält, tror jag. Och på kvällarna när han har åkt sina skidor och ska sätta sig någonstans i skogen eller vad det nu blir på en åker, det kommer vara utmaningen. Att inte ha någon att prata med, att inte vara uppkopplad. Det kanske han kommer vara, men han kommer i alla fall hela tiden känna att han är ensam. Och det är utmaningen. Ja, just nu tror jag är på den enda platsen i Sverige. Det är riktigt dåligt väder. Fasiken. Och det är... Massor med bilar och det är motvind. Nej, nu tycker jag livet är inte helt världsklass just nu, kan jag säga. Alltså det här är så dåligt väder nu så man kan ju trilla baklänges. Jag fattar inte. I hela Sverige så är det sol och värmebölja utom där jag är. Här.
10 grader, blås, regn, hela natten. Nu är det inte superpepp, inte. Ja, jag börjar äntligen närma mig Åsarna och Thomas Wassbergs hemtrakter, den så kallade Guldbyn i Åsarna. Vad gör du nu för tid? Det finns hur mycket som helst att göra. Nej, jag sitter ju som ordförande i klubben. Så att... I Åsarna? Ja, Åsarna IK. När du tränade, när du var ung, hur såg en vecka ut? Hur tränade du då liksom? Hur hårt körde du egentligen? Ja, det är lite olika. Det är olika perioder. När vi var på läger så var det ju 2 pass per dag. Ja, men här... Hemma sommartid, jag körde ju ofta bara 1 pass. Och inte alls så långt egentligen. Heller lite mer tempo. Ja, intervall. Ja, eller lite... Om man säger som man låg på mjölksyratröskeln rätt ofta. Ja, du körde sådana tröskelpass. Sen var det ju långpass ibland då. Men nu är vi i Åsarna. När du kom hit, har du märkt någon skillnad på snö och tillgång och säsong sen du började här och sen du är nu? Nu just de sista 2 åren så har vi nog haft lika mycket snö som jag var gammal tillbaks. Ja. Då har det varit. Det enda är att de här riktiga köldknäpparna som du har mitt i vintern, de är borta. De är det? Ja, för du kunde ju ha en vecka som det låg på 25-30 grader. Ja, när man inte kunde vara ute. Ja, och de är bara en enstaka dag nu. Vad tror du? Ja, jag tror ju att miljöpåverkan, den är ju igång alltså. Det är bara så. Du driver ju en skidanläggning. Och finns det någonting du kan göra där för att bli ännu mer miljömässig? Den största belastningen är ju egentligen... Gör kanonsnö och preparera skidspår. Det är ju det som är belastningen. Ja. Och snöproduktion då? Ja, nu kör vi ju på el. Så att förut så hade vi inte tillgång till det. Så många år så körde vi på dieselverk som producerar snö. Men nu är det el. Nu så det är bara att flytta vatten och spruta ut. Ja. Så det är noll. God morgon. Jag är bra sliten idag alltså. Längtar och tänker mer på varför man gör det här och vad är vitsen med det här och hej och hå. Mycket dåliga tankar kommer när det är jobbigt. Så det gäller bara att försöka mota dem och köra vidare. Jag är helt övertygad om att Fredrik kommer att klara det. Men det är en ordentlig prövning och han förstår liksom inte själv i vilka avgrundsvackor han kommer befinna sig i på vägen. Både fysiskt och mentalt. De första dagarna kommer inte vara något problem, för då är man så exalterad över att man börjar. Sen kommer så en enorm svacka. Och det är när man börjar vänja sig vid och inse att shit, jag har 30 dagar till med det här framför mig. Och det kommer vara enformigt. Fan, det här får inte komma i filmen, för Lisebeth såg mig inte svära, men fan vad tröttsamt det här är. Åh, kom igen nu. Så här nära att ge upp har jag aldrig varit. Vad ska jag ge upp? Jag kan inte göra någonting. Jag har ingen täckning. Jag har ju såklart en halv pizza jag kan äta. Jag måste hitta vatten någonstans också. Jag måste ju ta mig vidare. Det finns ju inget annat sätt. Ja, idag har det varit... Det har varit ett par tuffa dagar faktiskt. Inte bara idag. Det har varit mycket... Väldigt mycket regn. Idag har det varit motvind hela dagen. Det är såklart det är jobbigt. Det är sjukt jobbigt. Det är verkligen så att just nu så känner jag att jag får bryta mig ur sängen varje morgon. Eller sängen. Luftmadrassen. Det finns ju ingenting som är lätt just nu. Speciellt inte när det är så här dåligt väder, så blir allting jäkligt jobbigt alltså. Det blir blött, det blir tungt. Man känner sig ensam. Ibland har man inte täckning på telefonen. Man saknar dem som man håller nära och kära. Mycket saker som går genom huvudet på dagarna.
När man står där och stakar. Mycket hårdare än jag trodde det ska vara. Om man skulle behöva avbryta, jag kan inte ens tänka på hur han skulle reagera. Det finns inte i min värld att han kommer att avbryta. Han skulle nog bli knäckt på det. Det känner jag att det gör han inte. Han har avbrutit ett Vasalopp, kommer han aldrig göra om. Det kommer han inte göra. Jag åkte 11 mil igår. Kom till Sveg och sen skulle jag ta mig från Sveg till Särna idag. Genom Härjedalen och in i Dalarna. Jag var i riktigt, riktigt dålig väg. Och ohyggligt mycket uppför. Och rätt sliten från igår så har det varit ett enda långt krig. Men nu skiner i alla fall solen för första gången på hur länge som helst. Jag står här vid någon bäck eller någon liten flod eller fors eller vad det är. Och fasiken, jag är rätt nöjd ändå att jag har klarat av den här dagen. Ja. Mycket finare. Så här kan man nästan inte ha det, tror jag. Imorgon är planen att jag ska ta mig till Sälen och till starten på Vasaloppet. Det ska bli riktigt roligt att prata lite grann med Sebastian. Han kan ju allt om det här med skog och natur och den typen av saker som jag faktiskt har åkt igenom väldigt mycket nu. Så mot Fulufjällen innan jag tar mig till Sälen. Varför blir det inte som vi har sagt eller som vi har bestämt? Att det ska finnas x antal procent av Sverige som är urskog eller naturskog. Ja, eller skyddad skog. Skyddad skog. Ja, och det verkar ju inte funka. Nej, det funkar ju inte på grund av att staten vill inte ha tillräckligt stora anslag för att skydda skog, skydda natur. För att de blir hela tiden lobbade mot våra politiker från skogsnäringens håll, från skogsägarrörelsen och från skogsindustrierna. Att ni behöver inte oroa er, ni behöver inte skydda, vi hjälper till att skydda markerna frivilligt, säger de då. Och därför tänker politikerna, ja men då litar vi på detta. Men vi vet ju också att detta går inte att lita på, för att vi har väldigt många tydliga exempel på att det här frivilliga, ska man säga, ansvaret som de har tagit på sig, det fungerar inte överhuvudtaget. De hugger skyddsvärda skogar dagligen i det här landet då. Vi kanske har 10% av den ursprungliga skogen finns kvar i Sverige idag. 10? Ja, resten är alltså påverkad av människan. Så mycket så att den biologiska mångfalden är utarmad. Utifrån ett naturperspektiv så är det så här, skidåkningen som träningsform har ju ganska lite gemensamt med skidupplevelsen som naturupplevelse. Ja. Vilket betyder egentligen att man skulle försöka få folk åka på andra ställen. Ja. Jag går på skidor. Alltså Jag åker inte skidor, jag går på skidor genom naturskogen. Men i Norge säger man ju det, jag går på skidor. Ja, går på tur, ja. Ja, ja visst. Det gör vi inte i Sverige. Nej, nej, nej. Här ska det vara någon typ av träningsprocess. Men skulle man gå på skidor som jag brukar göra i skogen på vintrarna, då blir det ju en träning samtidigt som jag upplever en fantastisk natur. Det kanske det är som är framtiden. Ja, jag hoppas det. Alltså, det här som Sebastian pratar om, det är ju inte så kul att åka i sånt här landskap alltså. Väldigt fina fjäll i bakgrunden, Idre och så vidare. Men fasiken vad mycket kalhyggen det är alltså. Enstaka träd uppsatta. Ibland är det inte ens det. Det här är ju inte så jäkla kul alltså, att åka i den här typen av landskap. Här har ni den. Backen upp. Vasaloppsbacken. Och här har ni den. Vasaloppsstarten. Tydligen är det inte så många som har åkt ifrån Särna för att nästa dag åka till Mora på skidor. Det är tydligen bara en gubbe som heter Hansson, Särna Hansson, som gjorde det 1927. Det är han och jag som är så här tokiga. Jag måste ju faktiskt säga att jag åkte dessutom från Sveg innan. Det gjorde nog inte den här Hansson. Ja. Du och jag, Gustav.
platsen. Vasaloppstarten. Mitt lilla tält. Nu är det dags att gå och lägga sig och försöka samla lite kraft tills imorgon. Här har vi dem. Segrarna. Det är ett gäng som har vunnit Vasaloppet. Här uppe har vi ett gäng till. Brink, Tunnel. Sen är det bara en massa norrmän. Det är inte så kul. Dags för frukost. Pizzan från igår. Nu ska vi ta och åka mot Mora då. So let me know if I can count on you to be the when I lose it all you. I went to New York about a week ago. I felt so lost I didn't have control. Hur skönt att gå i mål här. Hej! Hej! Åh, vad duktig du är. Fick en medalj också. Ja. Och en häst. En häst? Ja, den får du. Den är riktig. Åh, tack. För mig är ju Vasaloppet huvudpulsådern i svensk skidåkning. Det har gjort att jag åker skidor, det har gjort att jag älskar skidor. Det har bland annat gjort att jag sitter här där jag sitter. Och då är ju jag någonstans lite orolig för att i Stockholm förra vintern nu så var det var 2 veckor snö. Det är jäkligt lite för att folk ska liksom få upp intresset på riktigt. Nej, alltså intresset för skidåkning, det är ju precis som du säger, det är ju jätteviktigt för Vasaloppets överlevnad på vintern. Ja. Så är ju att hålla upp intresset och att det är många människor som hittar glädjen och nyttan i att åka skidor. För Vasaloppet jobbar med folkhälsa. Så och viktigt för oss är att det finns förutsättningar för människor att på hemmaplan kunna åka skidor. Det finns många som åker iväg upp på olika ställen, träningsläger och så vidare. Men det bygger ju ändå på att du skapar ett intresse på hemmaplan. Så att ja, vintrarna är jätteviktiga för oss. Ja, för det är det som gör att man blir ut. Alltså, skidåkning. Jag åker rullskidor nu, men det kan man ju inte begära. Nej, det kan man inte. Och det finns. Alltså, att åka skidor är ju någonting som ligger väldigt djupt rotat i svenska folksjälen, ja, på något sätt. Du säger vi älskar våra skiddrottningar och skidkungar, absolut. Men det är också någonting som väldigt många har prövat på och fått lära sig och tycker är roligt. Men det bygger och det på snö. Ja, det gör det. Det bygger på att det finns kyla och snö. Om vi säger så här, du alltså sitter om 10 år och så ställer jag frågan, liksom, vad tror du om 10 år är den största förändring som ni kommer kunna genomföra för att få en ännu mer miljömässig och anpassad organisation och tävlingar? För ni har ju flera tävlingar. Dels hoppas jag när vi sitter om 10 år och tittar på det här att vi förstärker det vi redan gör. Alltså jobba vidare med de sakerna som vi gör redan idag. Det stora klimatavtrycket som Vasaloppet genererar, det är deltagarnas resor hit till Vasaloppsarenan. Och där finns det förhoppningsvis i framtiden möjligheter till samåkning, till mer kollektivtrafik att ta sig hit och andra sätt att resa. Jag menar det kommer möjligheter nu att hitta kompisar som man kanske inte känner sen förut men som åker från samma ställe. Att man samåker, man sitter inte ensam i bilen utan man fyller bilen och kommer hit. Men just det där att vi tar hit deltagarna på ett mer samordnat sätt så att det blir färre fordon som behöver ta sig hit. Det hoppas jag att vi kan sitta och säga att det har vi lyckats med på ett väldigt bra sätt om 10 år. Ah, vad gött. Det. Ja.
Jag kan inte riktigt förklara hur glad jag är för att Mattias och Peter har dykt upp. Jag är så jäkla tacksam, alltså det är fantastiskt kul att de har gjort det. Jag har varit så ensam och så nere så länge nu och haft ont överallt och haft det ganska jobbigt mentalt, men det känns som att liksom, nu vänder det. Nu ska vi ha en mysig tur till Rättvik och sen till Falun och sen åker jag vidare själv ner mot Stockholm. Det första jag tänkte på när jag hörde om Fredriks den här egentligen helt galna idén att åka genom Sverige var att ja, han är helt galen. Så får man ju en kick också, just man tänker på galen av det här och göra den här grejen. Jag funderar på att han är extremt social liksom. Ja. Om man tittar på de här diskprofilerna som är olika färger, då är han, man brukar vara lite av alla, men då han är 100% gul. Ja. Hur klarar han ensamheten? Han har säkert pratat med renarna, det är nog enda sättet att klara det. Tror du inte det? Ja. Då åker man fast för fortkörning. Peter tar sig en liten stänkare! Nu kör vi! Woho! Här har ni svensk solsommar. Det är så härligt! Idag så känns det fantastiskt när jag har tagit en vilodag. Jag har tvättat alla kläder, jag har fått duscha. Men nu tar vi sats och jag ska försöka ta mig nu då sista 80-90 kilometrarna till Smygehuk. Det är långt kvar, många dagar, men det var ändå en otroligt skönt stopp det här. Superenkelt att åka rullskidor in i Stockholm. Prata om bilar och trafik och grejer. Tja grabbar! Ja. Är ni på väg till jobbet? Ja, absolut. Fan, det ser smidigt ut. Ja, det ser också härligt ut. Ja, jag är på väg till Smygehuk faktiskt. Ja, tog ett litet pitstopp i Stockholm. Ja, vad härligt. Jag skulle behöva en sån där liten motor. Ja, ha det bra boys. Det här med att ta en fika, det är väl bland det svenskaste man kan göra. Och jag har ju nu kört runt i hela Sverige för att undersöka om fika är myt eller inte. Det är ingen myt. Alla fika. Medborgarplatsen, hjärtat i söder. Den här vägen är väldigt viktig att ta. Lite.
lite stökigt att staka här. Ja, resan söderut fortsätter. Lämnar nu Stockholm och ja, som vanligt så är det ju regn, uppförsbacke och motvind. Det är bara att kriga på. Hallå, där Trosa! Det är ingen större naturupplevelse just här kan jag meddela. Jag inte klagar så värst mycket. Bra asfalt, inte så mycket bilar på den här vägen. Livet på vägen, den lilla vägen bredvid den stora. Skillnaden mellan bra asfalt, sån här asfalt som vi åker på nu, och sån här asfalt är ju helt galet stor. Kolla här bara, här kommer jag få lite bättre asfalt. Hör ni? Jäklar vilken skillnad och vilken skillnad det blir i fart. Det är helt otroligt. Jag älskar bra asfalt. Så kommer man ut på sånt här. Och så bara skak går dåligt då. Nej, fasiken. Här gäller det bara att bita ihop och försöka hålla ut. Shit, vilken jäkla nedförsbacke. Det här är vad som händer med stavspetsarna. Det kommer fullt med olja från vägarna som blir liksom som små klumpar på stavarna, stavspetsarna. Och det här är ju inget vidare att det låter så om skidorna. Det här är första tecknet på att de kommer skära. Så nu är det lite stress. Ja, sitter man på OKQ8 som vanligt och rullskidsfixar med lite ja, vad det nu är som man ska in för att få loss grejerna. Man har gått lite trögt liksom, så jag behöver liksom få, och så låter de lite grann, så jag måste se om jag kan få dem att hålla hela vägen ner till Skåne. Det fattar inte, den rullar liksom inte bra. Det skär nästan liksom. Nej, nu börjar jag fan bli orolig på riktigt. Det här låter inte bra. Håll du tummarna att det här gör susen. Och att vi får lite mindre gnissel. Äntligen! Äntligen en normal morgon. En normal svensk sommarmorgon. Fasiken vad skönt. Tänk det. Ingen motvind, ingen regn än så länge. Inga monsterbackar. Skitlite bilar. Så här ska det ju vara. Det här är ju Sverige när det är som bäst. Ja, det är härligt att vara på Östgötaslätten. Sveriges skafferi, höll jag på att säga. Jag vet inte vad man säger. Nu kör vi ner mot Jönköping. Juhu! Här har ni den. Vättern. Äntligen. Jag är i Gränna och svårstakat just här kan jag säga. Jag är med på en Ironman tävling här nu, 42 km i timmen, väg ner mot Jönköping. Ganska bra drag faktiskt. En egen drickestation! Ha fan! Äntligen! Härligt! Fan vad skönt! Jönköping!
osannolik dag. Medvind, sol, faktiskt nedför. Alltså det här är helt osannolikt härligt när det är så här. Med tanke på hur mycket jobbigt jag haft så känns det här fantastiskt. Att komma ut så här och få genomföra och bara göra det man har drömt om så länge. Och så går det så här som det gör just nu. Det är så sjukt. Ja, det är så fantastiskt härligt. Så jag är så nöjd. Jag har en bit kvar ikväll, men det just nu känns som jag kan åka hur länge som helst. Äntligen. Första blicken på havet. Alltså så många gånger som jag har sprungit upp och ner för den här stigen som liten. Alltså det är en miljard gånger. Hemifrån mamma och pappas hus, upp här över krönet, ner till stranden och bada. Nu kommer jag hit med rullskidor och ska tälta. Kolla här. Det är så vackert, Hanöbukten. Nu ska jag slå upp tältet och sen ska jag sova och sen ska jag ta mig till Smygehuk imorgon. En dag till, sista pushen. Sen är jag färdig. Kan det bli bättre än så här? Alltså att få vakna upp här vid havet där jag växte upp och ha sista dagen framför mig ger ju mig så jäkla mycket energi så att det finns inte. Jag tror jag har 11 mil idag att göra, men jag känner att det här kommer att fixa. Åh, det var det. Tack, grabbar. Tack för att du.
har jag med. Det måste finnas en anledning till att man gör detta, va? Jag startade den 13 juni. Och sen, ja, jag har åkt ifrån den norra delen i Sverige genom hela... Var startade du? Ja, i Karesuando. I Karesuando? Ja, det är långt, långt. Det är jävligt långt då. Dagar på skidor, varav 20 med regn. Och idag är det ingen regn. Jag ställde mig på startlinjen uppe i Karesuando för 28 dagar sedan så kände jag mig verkligen inte bekväm. Jag hade ingen aning om hur det här skulle sluta, om jag skulle ta mig mål och om min kropp skulle hålla och om jag skulle klara av det mentalt. Det är såklart att någonstans så har man ju en tro på sig själv. Såklart det har varit jobbigt. Det har varit jäkligt jobbigt. Jag har varit ensam mycket. Jag har längtat mycket efter min familj och min fru och mina barn. Men jag har fått jättemycket stöd också såklart. Både från dem och men även från andra människor ute efter vägen som har men som verkligen har gett mig energi. Vad kommer hända med skidåkningen framgent? För mig har det varit en viktig fråga. Vad finns det för förutsättningar för mig och mina barn att kunna åka 15 Vasalopp till? Jag har fått en del bra svar, jag har fått en del bra funderingar. Och om vi inte är rädda om den naturen och sköter oss så kommer den inte vara lika fin som den är just nu. Alla har faktiskt kraften inom sig. Det gäller bara att få fram den. Det gäller att våga ta steget ut, skapa förutsättningar. Jag brukar uppmana människor att de ska börja drömma om det. Om du vågar drömma om det så kan du börja planera det. Och börjar du planera det så kan du berätta det. Och har du berättat det, då kommer du vilja göra det. Jag vill att fler människor ska ta sig ut utanför sin komfortzon och göra sitt äventyr. Ge sig ut. Gör man det inte så tror jag att man missar någonting i livet någon gång. Man kommer alltid vilja göra det. För mig har det här varit ett långt... En lång resa som började för många år sedan och nu är jag i mål. Och jag är så otroligt glad och tacksam att jag tog steget och verkligen gjorde det. I have always been loving your ways. You come closer to me every day. I can tell that I have fought for your grace. I have always
been loving your space. Take my hand, my darling, let it hold. If you can't help me, then nobody could. You're my